Sådär, nu är vi nära, nu är vi nära. Tillbaka till mig, lilla sko. Öppna dörren och... Vad är det här? Hej allihopa och välkomna ska ni vara till kanalen med Stärstig. Det är jag som är Pattan och nu ska vi fortsätta med den elfte delen i Vad gör grannen Danne? I sitt märkliga hus. Idag så tänkte jag att vi ska försöka öppna den här rackarns dörren som vi har här inne som går ned till grannen Dannes källare. Den där. Vi behöver ju... Han är inte här va? Nej, den är inte. Vi behöver ju nyckelkort som vi ska stoppa hit, förmodar jag. Och nyckelkortet finns här inne, helt fruset. Men det går en liten kabel här. Hela vägen upp. Den går upp där, den går dit. Och den går till den generatorn. Och hur gör man då för att komma åt den där generatorn? Det har jag fått ett jättebra tips på som jag hoppas funkar. Jag har ingen aning om det funkar, men vi ska prova det. Men innan vi gör någonting annat ska vi prova en till sak. Det har pratat så himla mycket om det här trädet som växte upp från det här lilla fröet jag fick. Jag hittade det. Egentligen jag stal fröet. Det var någon som sa att om jag skulle vattna mer på det här trädet så kanske då kommer guldäpplet komma fram. För det ska ju tydligen komma ett guldäpple. Sen vet jag inte exakt vad jag ska göra med guldäpplet. Men det tar vi sen. Nu har den... Blir den här full någon gång? Det får vara. Nu har vi säkert massa vatten. Vi har massor med vatten. Vart är Danne? Är han här någonstans? Nej. Han är... Nej. Vi får se om han kommer. Inte så. Danne brukar alltid komma när jag håller på att vattna hans... Eller mitt träd på hans gård. Nu ska jag se. Vi vattnar här lite fint. Så. Det här tycker jag blir bra. Jag tycker det här känns väldigt, väldigt bra. Då var vattnet slut. Ja, nu kanske inte det kom ett äpple direkt. Men vi har åtminstone vattnat det. Det är ett steg i rätt riktning. Ska vi bara springa och lämna bort den här. Lämna bort, lägga tillbaka. Våran fantastiska hink. Men, hur ska vi då göra för att komma åt denna lilla grej? Lilla grej, det är ju en generator. Den här bilden är tydligen nyckeln. Det här, alltså hade inte jag fått det här tipset, jag hade aldrig någonsin klarat det här. Då kan man ju försöka läsa på nätet och fuska, men det är sån inte jag. Jag tycker det är mycket roligare att få tips. Den här gitarren som vi hittade, den finns på den här bilden. Och i grannen Dannes hus finns det ett rum där jag ska arrangera allting efter den här bilden. Så vi har gitarren, vi har en keps, vi har en skateboard, vi har en kudde och vi har en ficklampa. Och nu vet jag ju, jag har faktiskt rekat lite grann så jag vet var någonstans det här rummet är. Jag har varit där någon gång tror jag. Det är ett rum man inte är speciellt mycket i. Kan i och för sig ha sin förklaring till varför man ska arrangera just alla de här grejerna där. Men vi ska, jag tror vi lämnar ifrån oss puffran faktiskt. Vi lägger det där. Så. Och där hade jag ficklampa. För ficklampan och gitarren, det är det enda som inte finns där uppe. Om nu inte spelet har buggat ur. För det har det gjort förut. Och då fick jag börja om. Så vi kanske får börja om igen, vem vet. Men nu ska vi sluta pladdra om det. Vi ska... Jag tror vi gör så här. Jag tror vi stänger av strömmen. Danne behöver ingen ström. Gud vad det buggar. Då slipper vi de här kamerorna. Jag vet att han är här någonstans. Danne är här någonstans. Är det där? Woop! Ja, han var där. Jag visste det! Jag visste att han skulle vara där. Nu buggar jättemycket. Ja, men det är lugnt. Vi har det. Så. Woop! Är han här? Ja, han är ju där. Woop! Här är det Danne. Han kom inte efter mig. Ah, han springer annanstans. Det är lugnt. Det är lugnt. Behöver inte stressa. Fast jag är stressad, det är lite stressad. Så fort man hör den där musiken, då blir man lite stressad. Nu ska vi se, nej men, gick jag fel nu? Ja men det gjorde jag ju, jag skulle upp. Då får vi göra så här, då får vi ta den här vägen. Jag hade tänkt att... Åh, hej. Ja, det är lite bökigt. Och han satte igång. Har Danne satt igång strömmen igen? Vilken rackare. Det är nu ska vi se, var tog det rummet vägen? Där kommer tåget, den ska vi... Nej men... Jag tror jag klarar mig. Visst är det här?
Där, här är rummet. Vi ska hitåt. Upp här. Och sen har jag faktiskt fått, i förra avsnittet fick jag ju möjligheten att dubbelhoppa. Det är så sjukt nice där. Boop! Det är kanske världens bästa. Nej, skon är världens bästa. Här, nu. Här har vi rummet. Och där har vi en skateboard. Vi har... Vad är det här? En struthatt? Den ska jag inte ge. Nu ska vi se här. Vi ska tänka efter nu. Hur var det såg ut? Vi hade... Gitarren, den stod... Inte där. Den stod här. Nej, men kom igen. Jag tror att gitarren stod... Nej. Snälla. Så, gitarren stod där. Ficklampan var väl här uppe, va? Men alltså, snälla. Snälla, kan du bara... Nej, men kom igen! Så. Ficklampan var där uppe. Den där struthatten, den hade vi inte. Kan vi ta på oss den? Nej, vi kan inte göra. Oh, skateboarden. Skateboarden var på marken. Kudden var väl också på marken. Men någonting mer. Ja, kepsen! Kepsen var det. Kepsen, den var... Kepsen var väl här, va? Visst var det sådär såg ut? Jag tror det. Men det hände ingenting. Eller? Har den öppnat sig? Ha! Den öppnade sig! Ja! Nej, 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 nej! Ah, tusan! Titta! Det funkade! Alltså, så sjukt nice! Ja! Äntligen! Sitta, titta! Den har åkt ner! Den har åkt ner! Och då kan vi stänga av den. Alltså, yes! Yes! Som jag har klurat på den här. Jag tänkte bara, hur tusan? Jag trodde man skulle använda skiftnyckeln för att ta bort de här... Det som inte ens är bultar. Jag tänkte, men nej. Men att man skulle göra på detta sätt, det hade jag aldrig, aldrig lyckats klura ut. Det här betyder ju nu. Det här betyder nu att vi ska göra så här. Vi ska segla hit. Vi ska segla hit. Hoppas att inte Dan är här. Vi ska... Åh, kolla! Den smälter. Den smälter krimper. Då gör vi så här. Då ska vi springa och hämta. Ja, nu. Alltså, nu kommer vi ta oss ner i källaren. Vi kommer ta oss ner i källaren. Vad är det jag ska göra? Vad ska jag göra? Jo, jag ska ha min puffra. Min puffra. Den känner jag behöver. Nu ska jag säga. Jag har... Jag vill ha en kikare också. Det vill jag ha. Paraplaxet, puffran, skon och en kikare. Nu är jag laddad. Taggad och laddad. Vi lägger kikaren där. För vi måste ta kortet. Ah, kan du inte... Att det ska gå snabbare. Kan vi skynda på processen lite grann? Nej, det kan vi inte. Nu. Nu har vi den. Nu har vi den. Äntligen har vi kortet. Det är öppet. Nej, vänta. Jag kanske måste ha kortet sen igen. Vi gör så här. Vi springer och lämnar det. Jag vet inte om jag behöver det, men vi... Jag vågar inte. Nu när jag inte har kortet så tänker jag att då lägger jag det här bland de här sakerna. Du får ligga bra där. Det är bra. Det här är bra. Det här är jättebra. Jag är sjukt exalterad. Väldigt spänd. Vad är det som döljer sig här bakom? App. Nej. Danne här. Tusan! Jag hinner inte ens gå in. Men hur gör vi då? Ska vi finta bort dig? Vi kan reta lite grann. Pjup. Ja, ah, kom hit. Kom och jaga mig då. Kom, Danne. Kom då. Kom se. Kom då. Kom då, lille vän. Jag måste finta bort honom. Om vi gör så här. Vi springer... Vi fintar han hitåt då. Ja, nu kommer han efter. Jag vill ju... Eller måste vi springa in i huset kanske? För jag måste plocka bort massa saker här från dörren. Kan vi gömma oss i den här kanske? Vi provar. Kanske kommer här. Han är i närheten. Jag känner det på mig. Jag hör det. Han är här. Så smyger vi. Där var han ju! Danne! Ja, men då kan jag göra så här. Då lurar vi upp han i stegen. För han brukar ju oftast fastna i stegen. Jag vet ju att den här... Nej. Inte så. Följ han inte efter mig? Ah! Han vet att jag vill gå ner. Gå ner i hans källare. Men gud vad det buggar. Upp.
Ja, men det var han ju. Ah! Nu kanske han följer efter mig. Nu kanske han följer efter mig. Följer efter mig nu, Danne. Men seriöst, gud vad det buggar. Ja, han följer efter mig. Ah! Han vet att jag vill ner till hans källare. Det är därför han inte följer efter mig. Han är smart. Han är smart, den här Danne. Jag tänker så här, om vi stänger av strömmen då. Det kan vi göra. Vi stänger av strömmen. Då borde jag ha tid. Visst är du inte här va? Nej. Vi ska se. Kan vi ta bort? Vad är det vi ska ta bort? Vi lägger ut skon där. Vi måste skynda oss. Planka. Behöver inte ha den plankan. Och den där plankan också i vägen. Så där. Nu är vi nära. Tillbaka till mig lilla sko. Öppna dörren. Och. Vad är det här? Är det ett nytt minigame? Vad är det här? Ett par... Men vad? Du snackar om att han är typ världens största källare. Gud vad hög volym det var. Jag måste ta och sänka lite grann. Sådär. Men hur gör jag här då? Det är det är som en stor flygplansmotor. Vad är det här? Men vänta nu, ska jag... Vart har jag? Jag har inga grejer. Jaha! Jag tappade mina saker. Hur tar jag mig dit då? Jag måste ju ha paraplyet. Är det dubbelhopp kanske? Är det dubbelhopp jag ska? Eller? Kan jag göra så här då? Jag måste ju upp dit på den vänster. Jag ska ju upp dit. Det ser alla. Det ser vem som helst. Jag ställer mig här då. Så, och så går vi så där. Och så... Hopp. Nej men kom igen! Så svårt ska det inte behöva vara. Kom igen. Yes, sådär. Nice. Upp! Så, ett paraflex. Tack så mycket. Ska den där blåsa? Blåser den över mig? Ja, det är det den gör. Upp! Nej! Okej, så jag ska hit. Jag skulle hit. Upp. Ajabaja. Okej. Vad gör jag nu då? Ska vi låta den här växa? Jag kan inte... Nej, ska vi kolla om det... Kan vi öppna dörren? Det kunde vi göra. Men du, wow! Ja, där är han ju! Ligger du där och sover? Nej, det där tror jag inte på. Jag tror att... Det känns som att här ska vi... Vi ska ju vattna någonting här. Kan vi ta dem här? Kan vi vattna? Är det det vi ska göra? Jag har ingen vatten. Nej, jag har ingen vatten! Ah! I dig då? Är det vatten i dig? Nej, ingen vatten. Bort! Prova dig. Ingen vatten heller! Ja, men kom igen! Det här ska jag inte göra någonting då. Vänta. Nej. Ska jag kasta någonting på Danne? Ha! Men alltså... Han ser mig ju. Vad gör han? Han försöker ta mig. Hur ska jag ta mig dit då? Kan inte du bara gå och lägga dig? Kan jag kasta någonting på... Ja, det kanske så jag ska göra. Det kanske så. Jag kanske ska kasta någonting på den här generatorn. Vi provar. Och hej! Nej! Tusan, det funkar inte. Vi provar en gång till. Jag har ingen aning om det, ens om det här är rätt. Tog jag mig till rätt ställe? Jag vet inte. Jag kanske hamnar fel. Alltså, Danne är ju där. Nu ska jag se. 1, 2, 3, hopp! Ah! Ja, men vi provar att hoppa ner bara. Han ser mig inte. Han ser mig inte. Boop! Okej. Okay. Hej då! Han ser mig inte. Vad är det här? Men seriöst, ska du bara stå där? Hallå? Danne? Var det någon mer i rummet? Missar jag någonting? Nej. Nej, jag tänker inte väcka han till liv. Han får stå där och fundera. Han står där och säkert funderar. Tänker på någonting fint. Okej. Okay. Där har vi... Nu ska jag säga, jag har ju varit väldigt ouppmärksam på de här ledtrådarna som man faktiskt får. Här ska vi kasta någonting. Vi ska...
Okej. Om man kastar så kastar man kort. Om man... Vad betyder det där då? Tid? Ska jag tajma någonting? Är det någonting jag ska tajma? Vad ska jag tajma då? Ska jag ta mig upp kanske? Här kan jag inte. Kan jag få tag i någonting? Kan jag nå någonting här? Nej, det kan jag inte heller. Ah! Vi kollar här borta. Det här blir svårt. Ah, vi ska ta och sätta igång den. Ja, ja, då är jag med. För att kunna ta oss vidare. Och hej. Hej på dig, hej på dig, hej. Hej, hej, hej. Ska vi hoppa in där kanske? Vi provar att sätta igång den här. Ja! Ja, men ja. Ja, men ja. Ja, men ja, visst. Här var det massa grejer. Kan man... Och du, här var ett stup. Här var ett stup. Vi tar... Nej, vet du vad? Vi tar en baseball. Det tycker jag känns som en bra idé. Men vart ska jag kasta någonting då? Ska jag kasta här? Nej. Jag har ingenting att kasta på där. Där är väl en lampa. En gatlampa. Alltså, hans Dannes källare är hur stor som helst. Ska vi kasta på den där kanske? Åh, hej! Nej. Det ska vi inte göra. Det var ett larm som gick igång. Jaha. Men vad gör vi? Ska vi ta en sko då? Nej, men där! Ah! Där är det ju någonting. Hur kunde jag missa den? Soink! Nej. Den där måste det vara. Var den där hela tiden? Det tror jag inte. Hopp! Ja! Nice! Nu ska jag se här. Då... Okej, paraplyet ute och så... Hopp! Swoop. Nej, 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 nej! Nej! Vad händer, vad händer, vad händer? Nej, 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 nej! Nej, lyft upp mig, lyft upp mig! Lyft upp mig! Lyft upp mig! Nej! Okej. Okay. Vad händer nu då? Får jag börja om? Ah, får jag börja om här? Det vill inte jag. Måste göra om allting från första början. Är det så? Upp. Jag vill inte flyga för långt. Ja, se på tusan. Okej. Okay. Då står han där. Då provar vi samma sak som vi hade förra gången. Som vi gjorde. Han står bara där. Han bara står där. Men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. All right. Vi ska... Ah, vi måste göra om allt. Ah, sådär. Titta, titta. Var det någonting annat? Eller är det hit man ska gå? Upp. Nej. Kom igen. Så. Okej. Okay. Nu kommer vi lite... Ja, vi kommer högre. Jaha, det kanske är så man ska göra. Ja, givetvis. Hur kunde jag missa den? Okej. Okay. Det känns som att jag ska... Jag kan nog behöva gå där, alltså dit till vänster. Kanske. Nu är det någonting här. Ah, där! Jag vet inte om jag tycker om det här. Det är det en tv eller någonting som är här? Okej. Okay. Nej, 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 nej! Skämtar med mig? Är det ett skämt? Hur kunde jag trilla ner där? På riktigt. Jag har inte tid med det här. Snälla, kan det bara funka? Jag vill en sak, Det är att hoppa på hyllan. Hyllplanet, hopp. Hur svårt ska det vara? Hopp! Sådär. Ska vi väcka Danne? Ja. Ja, då står det där. Det kan, alltså undrar om det ska vara sådär. Nej! Vänta. Nu. Nej. Det var ju buggat från första början. Herregud. Ja, nu har jag paraplyet. Vad bra. Wee. Okej, nu tar vi oss igenom. Det här är bra. Bort. Sådär, då har vi fintat dig. Det är lugnt. Och så springer vi. Och så dubbelhoppar vi här. Bara inte han kommer. Han får inte komma efter. Eller kommer han efter? Nej. Nej, han kan inte ta sig över. Nej, Danne kan inte dubbelhoppa. Åh. Oh. Så kommer han säkert nu. Nej, det gör han inte. Så, den är igång. Egentligen borde jag kunna hoppa över där. Nej, då tar vi inte ut. Eller jo, det kanske spelar roll.
Vi tar och kastar vår lilla basketboll. Pso! Nej, men kan jag någon gång hitta av den på första försöket? Allvarligt. Allvarligt. Nej, men funkar inte med en basketboll nu? Kom igen, 1, 2, 3. Boop! Nej, men nej, typ kasta. Oh, kan vi kasta hatt? Det ska vi prova. Vi ska kasta hatten. Kasta hatt. Det är sånt som man ska göra. Ja, titta. Jag är lite lur på om vi ska hoppa den här vägen. Det känns som att det finns någonting här. Ah, en tv. Vad ska man tv till? Eftersom att... Kan jag stänga av den? Kan jag ta den? Nej, men... vad är det här? Vad ska jag... Kom igen! Jag kan inte ta den alltså. Nähä? Då gick jag hit helt onödan. Och... Hej! Hej på dig. Jag undrar vad den där gör. Det känns som att jag måste... den ska vara till någonting. Om du går ner här då. Och så... Kollar vi här. Ingenting här. Gud vad mörkt det är. Kan inte ta den. Ska jag upp för bokhyllorna? Nej, man kan inte klättra på bokhyllorna. Eller kan man göra det? Kan man klättra på bokhyllorna? Nej, det kan man inte göra. Men stegar kan vi klättra på. Okej. Nu är det någonting här. Vad är det som rör... Det rör sig där. Det tycker jag inte om. Nej. What? Vad var det där? Seriöst, vad var det där? Vad är det där för någon grej? Vad vill den? Vad gör den? Alltså det är någon förlur som är där. Och han tar mig så fort han ser mig. Nej. Se mig inte. Ah, vad är det där för någonting? Kan jag gå den här vägen? Kan jag gå runt dig? Det där tänker jag inte jag kolla på. Jesus, får du kalla kårarna där? Nej, det var fel. Hur gör jag då? Okej. Hur gör jag då? Kan han vända sig? Vänder han sig eller? Jag vet inte vad jag ska göra. Han kommer ta mig. Eller ska jag bara springa? Ska jag bara springa? Okej, vi provar att springa. 1, 2, 3. Nej, han tar mig direkt! Vad ska jag göra? All right, då kastar vi hatten då. Kasta hatt. Och hej! Nej, alltså jag lyckas aldrig få den på första försöket. Jag förstår inte. Kan jag kasta paraply på den? Jag gör ju ingenting. Det visste jag ju. Och allt det här bråtet då. Vad gör jag med det? Finns något? Är det en frysbox? Ja, det är en frysbox. Kan jag ta den här då? Jag kan inte ta någonting. Planka då. Eller vänder han sig om? Ska jag vänta ut honom kanske? Kanske det ska jag göra. Kan du vända dem? Titta inte hit. Whoop. Nej, men vad hände där? Jag har varit instängd. Han stängde in mig. Vad gör han? Han kör sin morgongympa. Där. Om vi tar det lite lugnt nu. App. Om vi tar det lite lugnt. Där ser jag... Det ser som en kamin. Och så är det spårvagnen där. Kan jag kasta den här? Aha! Men nu tar jag mig inte igenom. Nej, men vänta nu. Kan jag ta mig upp här? Nej. Det där tror jag inte på. Nej. Men det var ju fel. Kan jag ta mig hit? Ja, här. Här kan jag gå. Ah, var det så man skulle göra hela tiden? Ja, men kom igen! Jag skulle bara kasta grejer. Kan man ta sig hit då? Nej, okej, då går vi hit. Vad händer nu?
Va? Vad är det här? Åh, oh, vilka fräna högtalare! Åh... oh. Vänta, vad? Nej men! Nej men! Oh, Jesus Christ! Vad händer här? Ska jag spela en sång för dig? Nej, vänta nu. Är det... Va? Är det du som skriker? Wow! Okej, vad ska jag göra nu? Vad ska jag göra nu? Ja, vad är det här för ställe? Vad är det man ska göra här? Jag vet inte. Varför är grannen så stor? Varför har han ett hus på ryggen? Varför är det bara vitt överallt? Är vi krympta återigen? Vi blir bara mindre och mindre. Frågorna är många. Svaren är säkert få. Eller många, vem vet. Det kanske finns jättemånga svar på det här. Men hur man gör, varför man gör det och när man gör det, det ska vi ta reda på i nästa avsnitt. Tack så hemskt mycket för att ni tittat. Glöm inte bort att lämna en stor fet tumme upp för grannen Danne och hans märkliga hus. Eller Hello Neighbor, som man också kan säga. Lämna en kommentar. Jag känner att det är dags för lite tips och råd. Vad gör man här? Det är så sjukt märkligt. Glöm inte heller bort att lämna en stor fet prenumeration på kanalen med Stashtick om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Det är jag som Pattan. Hejdå!